Welcome to Alex Wu's service. God middag. Idag ska vi ta grepp på någonting som är omöjligt att ta grepp på. Det blir spännande att prata lite om någonting som vi knappt vet någonting om. Jag har inga dokument att tillgå direkt. Lite intervjuer bara och så vidare. Men jag tänkte att vi ska försöka kolla lite på de där tre underliga spelningarna som Mark St. John gjorde med Kiss i november 1984. Bakgrundshistorien är naturligtvis att Kiss spelar in en skiva som heter Animal Eyes i maj 1984. Uppföljaren till Lick It Up. På skivan så har vi en ny gitarrist. Eftersom Vinnie Vincent inte fick vara med längre så har man anställt Mark Norton. En kille som var fruktansvärt okänd innan detta. Och som i en intervju i OK vill jag minnas att det var Paul Stanley säger, han kan få Beethoven att låta som den värsta boogie eller något sånt. Vilket får mig att tro att Mark en gång på ett soundcheck eller en repetition spelade Beethovens femma i någon rolig takt och det fastnade hos Paul. Eller intervjuaren som sen tyckte det var ett bra citat. Skitsamma. Mark spelar på Animal Eyes-skivan nästan hela. Men får inte vara med live eftersom han på den precis innan turnén utvecklar något som kallas för Reuters syndrome eller Reuters syndrome. Det där är en liten sån stavats olika i alla intervjuer och allting någonsin. Men det heter alltså på svenska Reuters syndrom. Det är en del av artrit. Det är en slags reumatism. En reaktiv ledinflammation kan vi kalla det för. Lyckligtvis så blev han ju frisk från detta, men då var ju turnén redan igång. Eller frisk, men han blev bättre. Nu har jag inte studerat medicin och jag kan inte uttala mig huruvida detta faktiskt är sant. Och jag tänker inte spekulera speciellt mycket i det heller. Det där är ursäkten man använde. Eftersom man några veckor innan Europaturnén skulle börja i Brighton den 30 september 84 ringde till Bruce Kulick, Bob Kuliks yngre bror. Bruce var inte okänd för bandet, han var ju såklart bror till Bob som har varit polare sedan Wicked Lester-tiden nästan, eller i alla fall auditions för gitarristerna 72. Men, och Bruce var såklart även med på Animal Eyes inspelningarna. Han spelar solot på en låt, han spelar riff på en, solot på Lonely is the Hunter, va? Och riffar lite i Murder in High Heels också. Så han var inte okänd för bandet och det här, därför man kan ju redan här börja fundera på, eftersom Bruce nu är med på skivan Animal Eyes, varför var han det när de hade en ny gitarrist som heter Mark St. John, Mark Norton? Mark St. John är då med på inspelningarna, beter sig väldigt, väldigt illa. En liten intervju med Eric Carr som han gjorde i juni 1985. Telefonintervju för Kiss Force, en fanclub-tidning från den tiden. En väldigt lång intervju, en väldigt avslöjande intervju, väldigt bra intervju. Och då pratar de lite om Mark och det han säger är att När de spelade in skivan så sa Gene till Mark att du kan få spela bas på denna låten. För han ville liksom få Mark att känna sig som en i gänget. Varpå Mark spelade basen och tog en ton på basen mellan vers och refräng eller refräng och vers. Som Eric tyckte lät fel. Och han ifrågasatte detta. Jag tyckte, jag kan gitarr, jag kan spela gitarr så här och jag förstår att rent skalmässigt sett så är nog den tonen rätt, men jag tycker det låter fel och då kanske andra tycker det låter fel också. Och då fick han sig en jävla avhyvling av Mark. Vad fan vet du, din jävla trummis, din sopa. Och Gene tappade ansiktet lite, liksom, vad var det här för något? Och Eric blev så arg så att han ville mörda Mark så han lämnade rummet. Och Gene kom strax efter in i nästa rum och pratade med Eric att vad i helsike var det där? Och sen fick Mark sig en jäkla avhyvling av Paul och Gene och blev lite lugnare sen dess.
Eric pratar mycket om det här att Mark var en väldigt duktig gitarrist. Fast han säger det i presens eftersom intervjun är gjord juni 85. Men att han tyckte han var för stor för sitt eget bästa. Han hade väldigt svårt att komma in i ett band och bara vara en andra fiol. Han kommer in i ett band som styrs av Paul Stanley och Gene Simmons och som har en 10-årig historia vid den tiden. Och då vill han ha ljuset på sig och så vidare. Känner vi inte igen den här historien någonstans ifrån? Rimmar inte detta ganska väl med en viss egyptisk wizard-gud sminkning, Vinnie Vincent? Det känns lite som att redan under skivinspelningen så har man fattat att dang, visst han spelar jäkligt bra gitarr, men vi har fått en ny Vinnie. Och det kanske inte var det man ville ha. Eftersom Vinnie-historien är ett långt jäkla debacle för sig med avskedningar och anställningar på löpande band. Det blir en annan podd för övrigt. I vilket fall så han utvecklar någon form av syndrom. Plattan spelas in. Mark utvecklar någon form av syndrom och kan inte vara med på Europaturnén. Så man ringer Bruce. Bruce tackar ja och börjar repa och blir sjuk även han. Men i lunginflammation eller sånt, va? Men han blir frisk 10 dagar innan premiären så de hinner repa in sättet. Nu hör det till saken att Bruce är en fantastisk gitarrist och en fantastisk människa på många sätt. Men de första 2 veckorna i Europa, då var han ingen fantastisk gitarrist. Jag råder alla som har tråkigt en dag att leta upp en radioinspelning från Glasgow 84. Eller är det Ipswich? Det gick 45 minuter Ipswich på radion och det gick en timme Glasgow. Och på en av de spelningarna så är Bruce en väldigt, väldigt dålig gitarrist. Inte dålig, han är ju såklart nervös eller någonting. Det är precis i början av turnén. Men jag vill minnas att det är ett solo i War Machine bland annat som jag hade gjort bättre då när jag var 7. Strunt i detta. Det ska snackas hela tiden om Mark i intervjuerna runt om i Europa. Så är det att ja, Mark är sjuk och han är hemma och vilar upp sig och han kommer att komma med på USA-turnén. Efter ett tag blir det att han kommer att komma med på USA-turnén och kommer han inte nu så kommer han sen och kommer han inte då så kommer han senare. Det är hela tiden på gång att han ska min själ vara med. Vi har en ny gitarrist och Bruce är bara tillfällig. Nu var jag inte med på turnén såklart 84 i Europa och åkte runt i Lund och Stockholm och Göteborg som alla ni äldre herrar gjorde. Så jag vet inte känslan, jag vet inte hur mycket man visste om att Mark inte var med. Jag vet inte hur mycket ni uppfattade och liksom, ska jag ta en autograf av denna snubben här, vem är det? Det låter ju rimligt att det kan ha varit så såklart eftersom det där var en person som inte var den som var på skivomslaget. Och på den tiden fanns ju varken Twitter eller internet så att det gick ju kanske lite sakta vad gäller information. Det där får ni diskutera i något Facebookforum om ni vill. Turnén i Europa tar slut i början av november. Man åker hem till USA och repar in på den nya scenen. För i Europa använder man ju sig av den gamla Unmasked-scenen fast man har klätt den i djurkläder. Det ser lite lökigt ut faktiskt, speciellt när man spelar på de små ställena. I USA däremot så är det en helt ny scen som är byggd. Stålkonstruktion, ganska stor och ganska ödslig om man ska vara riktigt ärlig. Och framförallt då T-fatet uppe i ljusriggen som de kunde ha på de flesta ställen. Att i Black Diamond så springer de upp i ljusriggen via en ramp. Och sen så åker de ner på scenen i T-fatet igen. Det är så häftigt så att man får sån näsvissling av att tänka på det. Ta gärna fram Detroit 84 Animal Eyes Live-videon när ni har lyssnat på denna podden och titta. Det tänker jag göra. Inte bara för att det är denna podden utan för att det bör man göra rätt ofta som det är faktiskt. Sorry, I am digesting. Tillbaks till november. 15 november har USA-turnén premiär i Allentown. Ingen Mark på gitarr. 9 dagar senare. Och nu, alltså, förlåt, alltså, vi kommer till vad som faktiskt troligtvis är den konstigaste veckan i Kiss historia. De har hittat på mycket konstigheter genom åren. Mycket skit har de hittat på. Men det här är nog
bland det underligaste, om inte det allra underligaste, som jag kan tänka mig. Den 24 november spelar Kiss i New Haven, Connecticut. Mark är där, på plats, och ser konserten ute i publiken under tiden Kiss spelar och signerar och är jättetrevlig mot fans. Han är även på plats 2 dagar efter Uniondale i Nassau Coliseum, Nassau Veterans Memorial Coliseum. Vilket gör gällande att det låter rimligt att han även är i Philadelphia den 25 november. Sen har han säkert varit på gig innan detta också, för de vill ju att han ska spela. De vill att han ska komma igång och vara med i bandet så att den här ersättaren Bruce Kulick inte behöver vara med. Troligtvis dock efter Europaturnén, eller i mitten av Europaturnén, så har de nog ändrat sig. För är det någonting som står jäkligt klart så är det 2 saker. 1. Bruce är en fantastisk människa att ha att göra med. 2. Bruce är helt oprestigelös. Han kämpar alltså inte efter att få alla strålkastare på sig, utan han levererar ett jäkligt bra jobb varje dag. Och han har inga divalater kring sig. Han är inte Ace, han är inte Peter. Han håller inte på med droger. Han krökar säkert lite. Det gjorde väl alla, antar jag. Men han har inga problem. Och jag tror att någonstans på Europaturnén så har det börjat sätta sig att herregud, det är ju så här vi ska låta. Och det är så här det ska vara. Men har man sagt häst får man säga gris, som det heter i Småland. Och därför, Mark måste vara med. Vi har sagt att han ska, och därför måste han vara med. Så vad som händer är att den 27 november på Baltimore's Civic Center så händer det väldigt, väldigt underliga grejer. Konserten börjar, som vanligt. You wanted the best, you got the best, och chip-shohej och kaboom. Fast ingen kaboom, för att de hade inte så mycket kaboom på den turnén. Och hade de det så var det förinspelat ibland. Lite kaboom. Och Detroit Rock City drar igång. Cold Gin fortsätter. Creatures of the Night, Fits Like a Glove, Heavens on Fire. 5 låtar in. Och sen är det dags för Paul Stanley att ha sitt fantastiska gitarrsolo. Paul solar loss och delar på publiken, som vi alla minns då från tidigare nämnda Animal Eyes Live-video. Men sen, innan nästa låt ska dra igång, som då är Under the Gun, Pauls paradnummer på den nya skivan Animal Eyes, så börjar han prata i micken istället om att de har en gitarrist som inte har varit med på turnén ännu för han har varit sjuk eller någonting. Och sen, so if you see a face that looks a little different, it's Mark St. John, he's up here! Och så drar han igång Under the Gun. Här har alltså Mark St. John kommit på scenen efter att Bruce har spelat 5 låtar. Bruce har gått av, vad jag erfar, för jag hör i alla fall ingen tredje gitarr. Och så kör de Under the Gun, en av låtarna som Mark är med på Animal Eyes. Väldigt, väldigt slarvig version, speciellt från Marks sida. Det här är såklart otroligt nervöst för honom. Han går rätt upp och ställer sig på en liten men ändå stor arena. Och mitt i sättet också. Alltså mitt i konserten. Ja, men tänk lite på det. Ni står och spelar, ni står och tittar på en konsert. Och det är inte det att det, liksom, det kommer upp en gäst i sista låten. Nej, nej. Vi byter gitarrist under konserten. Ja, där har vi en ny gitarrist. Efter Under the Gun har vi War Machine. Ingen av Marks egna låtar, om man nu kan kalla dem för det. Och här går han fullständigt apeshit. Jag har i mina anteckningar här, jag har gjort väldigt, väldigt traditionell och djupgående research. Jag har lyssnat på en kassettinspelning som nu är då digital, således inte kassett. Jag har skrivit i mina anteckningar, mycket Vinnie över solandet. För det är det som är Marks grej lite. Han är en teknisk gitarrist och undan går det. Men det betyder även att eftersom han då just denna kvällen han känner han måste bevisa någonting. Så det går överstyr, verkligen.
det blir mer, jag vet inte hur många som har sett Vinnie Vincents Metal Tech Guitar Instructor video. Det är ju en unik video så tillvida att den är fullständigt omöjlig att titta på rakt igenom. Och eftersom den då utger sig för att vara en instruktionsvideo, men den är tvärt emot. Den får dig att om du anammar det han berättar så blir du faktiskt sämre på gitarren än vad du var innan. Tyvärr. Eftersom jag gillar Vinnie. Men så är det. Det är en värdelös video. Och det är nog den som Mark har tittat på fast det skulle ta 3 år innan den spelades in efter detta. Men det är nog den som han känner att han vill leva upp till i alla fall. För det går undan i War Machine-solot. Och han har inte riktigt koll på riffandet. Och det kommer en sista refräng och sen kommer riffet igen. För där tappar han bort sig lite. Och han har liksom inte... War Machine, ni kan riffet allihopa. Där finns ett... Den är tung och eländig och brutal. Men där finns ett gung i den. Och spelar man det sådär marschtakt rakt av, då tappar man gunget. Och det är kanske lite det som är grejen med Mark. Han tappar gunget, för det händer senare också. Sen blir det trumsolo. Där är Mark inte inblandad alls, lyckligtvis. Vad vi vet. Såklart, jag har ju ingen bild på det här. Men jag kan ju tänka mig att han inte tar fjärde symbolen där eller något sånt. Efter det så är det dags för Young and Wasted som Eric sjunger. Och liten sidospår om just Young and Wasted, eftersom Eric berättar om den på den här intervjun med Kiss Force. Egentligen så skulle de haft, de repade då inför Animalize-turnén. Och först skulle de haft en annan Gene-låt eller någonting, men Gene ville inte sjunga så många låtar i rad. Så de repade på den och de ville inte släppa denna. Så att då sa Eric, jag kan sjunga den. Och så repade de den och så lät det skitbra. För det var en låt som funkar väldigt bra live på 80-talet. Så de ville gärna köra den. Så Young and Wasted är med. Idag en väldigt, väldigt obskyr låt. Men den är med här såklart. Och här är det återigen. Mark, han riffar ju lite och hänger med. Men han har jäklar i mig ingen koll här. Solot är helt olyssningsbart. Upp och ner, höger och vänster, fram och tillbaka. Ingen melodi i det. Som ändå är lite Ace signum, Bruce signum. Och Vinnies signum på skivorna. För när Vinnie spelar in plattor, då blir han ofta styrd, speciellt med Kiss såklart, då blir han ju styrd att det ska vara melodi och sådär. Det ska inte bara vara ett jäkla filande på fiss. Så därför, och Vinnie har ju melodier i sig, han har skrivit fantastiska låtar genom åren. Men Mark här, det är bara toner i allsjöns samling. Efter Young and Wasted är det dags för Jeans solo. Återigen, Mark inte inblandad. Och sen I Love It Loud. Och det solot kan man ju inte misslyckas med, det är ju ett 5-toners solo. Men jo då, om man inte riktigt har flytet så kan man faktiskt misslyckas med det också. Han misslyckas inte jättemycket. Det är faktiskt svårt att misslyckas. Men man hör att det här är en som inte har repat med bandet så mycket. Han är lite off i timingen, om vi ska vara diplomatiska. Och efter detta, I Still Love You. Paul sjunger vackert i en låt som är bra. Mark spelar bättre här än på de tidigare 4 låtarna. Hör fortfarande att det här är ju inte Bruce som spelar alls, utan det här är någon annan. Det är inte värdelöst solot och det är inte jättebra, men det håller sig i alla fall inom tonarten. Och det är ändå en svag nåd att vara nöjd med. Och det som är mest avslöjande är när låten ringer ut, när den så att säga är färdig, för det är ju ingen sån här dun-dun-dun-dun, kaboom, som är slut, utan det är bara riffet, ett e-moll och så. Och där pillar Mark lite för mycket på gitarren så att man hör att okej, det är inte Bruce, för Bruce pillade inte där. Det lät snuskigt. Vi får fundera lite på det. I vilket fall, efter I Still Love You så är det dags för Pauls paradgrej på denna turnén. Han ska svära och prata snusk med publiken. Det här är ju som vanligt helt omöjligt att lyssna på. Speciellt eftersom I wanna ask you a question. How many people... Och så tar han oss kunder. How many people like to fuck? Det är så infantilt. Så jag vet inte vad jag ska bli av. Så att det här spolar jag alltid eftersom jag inte vill lyssna på det. Och sen drar Love Gun igång.
Och den går ju undan på denna turnén fort som Sören går den. Och när skalan kommer i refrängen, i solot, den första uppstigande skalan där, så tänker jag, gissas vad Mark sätter den bra. Sen kommer solot och då hör man direkt på tonen att det är ju inte Mark som spelar nu, nu är det Bruce. Jajamensan, efter I Still Love You och helt utan ceremoni eller annat så pensioneras Mark för spelningen. Då är han färdig, då har han spelat sina 5 låtar varav 2 har föregåtts eller eftergåtts av solo. Och Bruce blir inte ens presenterad. Det är det här jag menar med konstigt. Bruce blir inte presenterad alls, utan han går upp och spelar 5 låtar och sen försvinner han och då blir nästa kille presenterad. Men sen försvinner nästa kille och då kommer Bruce tillbaka och han blir fortfarande inte presenterad. Jag skulle så gärna vilja träffa Bruce och prata om detta, sitta i lugn och ro och prata, för han måste ju verkligen ha minne. Säkta mig. Han måste ju verkligen ha minne av just de här spelningarna, för det var så mycket konstigt som hände. Vad tänkte han? Vem är jag i detta liksom? Och den här killen där presenterar, han går upp och spelar 5 låtar, sämre än mormor. Och sen går han av igen och så går jag ut på kan och så får jag inte ens hej, välkommen, här är din tårta. Love Gun sätter han, schysst solo. Sen är det dags för Black Diamond och då är det verkligen tydligt att det är Bruce, för det, ja, vi hörde på tonen och vi hörde på solot och så vidare. Jag har suttit med, jag var faktiskt lite osäker, ljudet är inte jättebra på Baltimore, så jag har suttit med inspelningar från dagarna innan och efter för att lyssna just på Love Gun, för jag var lite tveksam, men efter att ha hört de andra spelningarna och sen när man väl sätter sig och lyssnar på tonen och på spelandet, så finns det inte en chans i helsike att det är Mark som spelar Love Gun. Sen blir det då Black Diamond och den tar slut och de åker på tefatet. Sen går alla 5 ut och tackar, och det här finns det ju en bild på. Vi är ju inte hur bevandrade som helst med bilder på Mark St. John-spelningarna. Men det finns en bild från när de tackar i Baltimore. Sen finns det en 7-8 andra livebilder från samma spelning. Så, och där ser vi någonting som många har hängt upp sig på. Det där kanske är för att jag inte bryr mig eller någonting. Men det är många som har hängt upp sig på att Mark har gitarren väldigt högt upp. Och det är ju, det har ju inte rockstjärnor. Tydligtvis. Nej, det har de ju inte, det vet jag också. Men det är ingenting som jag någonsin hade brytt mig om han bara hade varit duktig på att spela live med Kiss. I vilket fall, alla 5 går ut och tackar och det finns en bild och den kan ni säkert leta upp på ett internet nära er. Efter det blir det Lick It Up och vi avslutar konserten med Rock 'n' Roll All Night. Och jag har lyssnat som fanken på de här 2 sista, för att jag tänkte, har de varit lite roliga här och bjudit upp alla allihopa? Men nej, det är nu faktiskt bara Bruce på de 2 sista låtarna. Så Mark får gå ut och tacka, det är det sista han gör, och sen får han inte vara med mer. För det kunde ju annars varit lite snyggt att vi gör en speciell grej här i Baltimore ikväll. Eftersom vi har varit 2 gitarrister så är vi det fortfarande, eftersom ingen av dem har avlidit ännu. Men nej, ja, det verkar inte så. Och det finns framförallt inga foto på att det skulle ha hänt heller. Så det är bara en fundering från min sida att det hade varit kul om det hade hänt. Det här är alltså Marks första spelning med bandet. Han får, av 87 minuter får han en sammanlagd speltid på, ja, 20. Eftersom han är, det är en massa solo inblandat när han ska spela. Han får 5 låtar. Och han lyckas inte övertyga mig direkt. Därför är det ännu konstigare det som händer dagen efter i Poughkeepsie. Poughkeepsie är en stad i New York. Stad, jo, det är det väl, i staten New York. Och de har en arena som heter Mid-Hudson Civic Center. Det är en väldigt liten arena. Går bara in några 1000. Det finns väldigt roliga bootlegs inspelade där. Kiss på Crazy Nights-turnén är filmad i Poughkeepsie. Och Maiden på Seventh Son of a Seventh Son. Och det ser ut... Idag hade det hetat klubbgig. Fast att det går in en 3,5 eller vad det är. Men det har hetat klubbgig idag eftersom det är en så väldigt liten arena. Och här i Poughkeepsie... Den... Då spelar Mark... Nej, jag måste bygga upp det här dramaturgiskt ju såklart. I Poughkeepsie så är det en kille som träffar Bruce utanför. Under dagen. Och Bruce säger... Mark is playing the whole gig tonight.
I många år så ryktades det att han bara spelade 3 låtar på denna spelningen. Eventuellt de 3 sista. Vilket också skulle vara konstigt, för det är 3 låtar han absolut inte hade någonting att göra med. Men det var länge sedan detta ryktet uppstod, och jag skulle vilja hävda att det inte stämmer. För vi har flera personer som var där som har berättat att han spelade hela giget. Dessutom, det är detta giget vi har allra flest foto ifrån. För vi har en fotograf på plats, en proffsfotograf som heter David Plastic. Lars-Ove Plast, hej och välkommen. Idag ska vi prata linoleum. David Plastic var på plats och tog 20 bilder ungefär som han har släppt ut i alla fall. Man kan köpa dem via hans hemsida. Man kan få tag i dem på annat håll. Och man kan även ladda ner dem från hans hemsida. Men då får man hans tag i mitten av bilden. Och på de här bilderna så är det bilder, det är bilder på Gene och bilder på Paul. Och framförallt det är 8 eller 9 bilder eller någonting på Mark. Närbilder, bra och skarpa bilder på Mark när han spelar med Kiss. Ser inte så mycket av scenen, utan det är närbild på Mark och Paul och Gene. På Gene ser man att han har en väldigt ful dräkt och en väldigt underlig peruk. Peruken visste vi redan om, men dräkten har jag inte sett varken innan eller efter. I alla fall inte hela. Men Mark spelar hela Pookeeps i gigget, vad det verkar. Och vi har ingen inspelning därifrån. Och det är så synd, för det hade varit så roligt att höra. Vi kan bara gå på vad recensenterna har skrivit. Och de gör gällande. Den killen som träffade Bruce, där Bruce berättar Marcus playing the whole gig. Han sa att det lät hur bra som helst. Det är naturligtvis jättesvårt 31 år efter, eller 27, eller 14, eller 12. Att komma ihåg not för not om det var bra. Speciellt om han kanske var 20, eller 15, eller 12, eller något. Och liksom, Kiss på scen, och då låter allting bra alltid. Därför är det ju bättre, inte bättre. Därför hade det ju varit bra med en bootleg-inspelning, så att man kunde hört själv och sett hur lät det egentligen. Men, då kommer vi till tredje dagen. Och på den tredje dagen så spelade Kiss, skulle Kiss komma att spela i Binghamton. Nu bläddrar jag i mitt block, för jag har massvis med anteckningar här. Binghamton ligger också i New York. Broome County Arena, ungefär lika stor som Idrottens hus i Helsingborg. Återigen en väldigt liten arena. Och det trodde inte jag förrän jag kollade upp det här ordentligt. För jag har massvis av bootlegs från Binghamton med alla möjliga band. Framförallt, vi har ju Kiss från 90 och 92. Revenge och Hot in the Shape, sådana stora scenproduktioner och sådär. Jo, men de har tryckt in den i ett garage. Ja, det är så jäkla häftigt. Jag råder alla som har tråkigt en eftermiddag på jobb eller något. Googla Binghamton, Broome County Arena. Och gå in och kolla lite bilder. För det är, och så tänker jag då, när ni ser hela bilden över hela arenan. Tänk att 1984 så spelar Kiss här på Animalize-turnén med hela showen och med Mark på gitarr. Och sen var de tillbaka alla turnéer efter det. Elvis var där 77 på sin sista turné. Han var i Binghamton många gånger. Men framförallt, jag har inspelningarna från 77. Alltså, tänk att världsstjärnor har spelat i detta lilla bakvatten. Otroligt intressant. Och lite scary. Binghamton den 29 november. The penultimate. Nej, jag ska inte dra till med något roligt här. Mark spelar hela giget. Även i Binghamton. Vi visste inte det först. Det har funnits en tape i många år. Ganska dålig ljudkvalitet. Dessutom nerkortad, känns det som 74 minuter. Ja, men det är ju typiskt. Det har man ju gjort som han som spelade in Malmö 83 och som tog sin mastertape och klippte till den så att det fick plats på 80 minuter CD. Så att, och slängde kassetten, jag för mig, det var det som hände. Eller något sådär, att man har gjort så att det ska gå in på en enkel CD. Men nej, jag tror faktiskt inte att den är. Man hör lite klipp, och man hör ju speciellt i mellansnack. Så att det är möjligt att ett par minuter saknas. Men jag tror inte vi saknar några låtar. Och vi kommer till det, varför den är kort. Detroit Rock City, första giget. All Right Binghamton, Chip Chifres, Kaboom. Ingen Kaboom, det har vi pratat om. Och det är tydligt att det är inte Bruce som spelar. Därför, nu har vi mastertapen på denna Binghamton. Den dök upp för några år sedan.
Och vi var många, säkert en 7-8 personer världen över som jublade över att få en markspelning från Mastern. Kanske 9, jag tror inte vi var tvåsiffriga. Vi som tyckte det var intressant. Och då fick vi äntligen höra i så bra kvalitet som möjligt. Nu säger jag ju inte att det är soundboard och den är inte alls lika bra som Alive 2. Men det är ändå tillräckligt bra ljud för att man ska få en vettig bild av vad som hände den kvällen. Detroit Rock City drar igång och Mark missar i mellanspelet. Man hör redan från början här att det här är en underlig spelning. Stämningen är mycket, mycket konstig denna kvällen. Och det är svårt att säga vad det är som är konstigt. Nu sitter vi med facit i hand och vet att det var hans sista spelning. Så att det är möjligt att man läser in saker i sånt som har hänt bara för att man vet hur det går. Och det är det här som är det livsfarliga med att göra analyser i backspegeln egentligen. Det är för att vi vet för mycket för att kunna göra en saklig och korrekt och objektiv analys. Men samtidigt, det finns inget annat sätt att göra det på. Jag har väl 120... Nej, inte 120, man kan ha 100 spelningar från Animalize-turnén. Och alla har olika stämning, alla har olika ljudkvaliteter såklart, och sådär såklart. Men denna kvällen, där ligger någonting i luften denna kvällen. Sitt med hörlurar och lyssna och tänk er in i de andra i bandets situation. För troligtvis är ju beslutet taget redan här att det blir inte mer. Vi vet ju inte vad som hände i Poughkeepsie, hur det lät eller någonting. Strunt i det, Binghamton, Detroit Rock City, han missar lite i mellanspelet. Sen kommer Cold Gin. Den har ni inte heller, det har vi inte heller någon inspelning på sen innan, för där var han inte heller med i Baltimore. Det jag tror de har gjort efter Baltimore, i alla fall, det är att de har sagt till honom att ska du spela live så får du sluta med ditt shreddande, för vi vill inte ha en ny Vinnie Vincent. För när Cold Gin drar igång här så är solot helt okej. Okay. Speciellt slutsolot. Det är faktiskt ganska smakfullt. Väl avvägt. Lite otajmat, men ändå det är det andra riktiga giget han gör. Så vad kan man förvänta sig? Sen kommer Creatures. Där missar han i introsolot. Han är inte riktigt med på låten, det hör man. Det är Paul som får lyfta detta. Och här hade de ingen keyboardist som kunde lyfta det senare. Utan här är det Paul som får spela lite extra, hålla takten lite mer. Sen är det kul för sen kör han, Mark kör gitarrsolot till viss del som på skivan. Och det har inte hänt så jäkla många gånger. Men det är ju för att det är den han har hört. Förutom att han har suttit och lyssnat på Bruce nu några dagar. Men det är det han har kunnat lyssna på i bilen eller i bussen eller på flyget. Det är ju skivinspelningen. Gitarren ligger väldigt, väldigt högt i mixen ut. Väldigt underligt faktiskt, eftersom det inte låter så bra. För sen efter andra, det är 4 takter i solo live, men det är bara 2 på skivan. Så de sista 2 improviserar han och då blir det väldigt hackigt. Sen kommer Fits Like a Glove. Och här är hela bandet värdelöst. Det är en väldigt, väldigt slarvig version. Och jag tror, återigen, jag tror att det är bestämt att Mark inte ska få jobbet, att Bruce ska tillbaka. Jag tror att stämningen är känslig här. Dessutom är det en kille i publiken nära i tapern som vill höra en helt annan låt. För han vill höra 100,000 years! You wish. Jag skulle dröja 10 år till. Eller 11. Nej, vad blev det? 84, 8 år till. Sen kommer Heavens on Fire. Den första låten som Mark då, som är en av hans låtar. Och här är han med. Problemet är att den är ju längre live än vad den är på platta. För det ska vara en liten singalong del efter det typ gitarrsolot. Och det missar Mark helt, för där är bara basen med. Och Paul liksom, under tiden som Eric kör takten så hör man Paul. You're gonna help us out, bla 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 bla. And Mark's gonna play! Så att där liksom säger han till honom. Spela nu din rackare, annars drar jag in lönen för dig. Sen händer det lite grejer till. Paul har gitarrsolo och sen kommer Under the Gun. Och här har jag skrivit, försvinner Marks gura? För den ligger väldigt lågt. Men nej, den är där. I solot hör man den. Väldigt lågt. Hör knappt den i verserna. Antingen så har tapern bytt plats.
För det klipper som sagt lite mellan låtarna. Antingen har han som spelar in bytt plats eller så har de förändrat ljudbilden ut. För jämför man med Creatures när gitarren är så jättehög jämfört med de andra instrumenten, så är det väldigt konstigt hur låg den är här. Sen kommer War Machine. Och här låter det okej. Det är ju ingen svår låt. Den är lätt att sola i om man är gitarrist eller avklädd. Och det funkar liksom. Det är inget märkvärdigt där. Trumsolo och sen Young and Wasted. Och där har vi ett typiskt ointressant shred-solo. Han tycker väl att det passar till denna, för den är ju lite fartigare än många andra låtar. Gene solo, I Love It Loud, mycket bättre än i Baltimore. Alla fem tonerna. Eller sju. I Still Love You funkar okej. Men i Love Gun så får han inte till det. Och här, det här, man kan ta denna Love Gun och jämföra med Baltimore. Då hör man, nej, Baltimore, då är det Bruce som har kommit tillbaka. För att det skulle vara ett hyggligt solo i Baltimore, som är det första giget. Och ett mycket sämre solo i Binghamton. Det är ju helt, det är ju barockt. Barockt är det. Black Diamond, låg gitarr i mixen igen. Men solet är okej. Jag tror de hade T-fatet här också. För det finns en enda livebild från Binghamton. Den är tagen på sidan på högerläktaren. Och då man ser Mark på den bilden, för han står uppe på sidan vid micken och sjunger Gene på center stage. Och man ser att scenen är gigantisk för vad det här lilla stället. Gigantisk, ni fattar vad jag menar. Alltså stor jämfört med annat som är mindre. Scenen är större, stor här, och jag misstänker att T-fartet är med. För de kör hela grejen i alla fall med solo och så vidare. Men sen kommer vi ju till det konstigaste av allt. Black Diamond tar slut, man går av scenen och så går man på igen. Och på alla andra spelningar på den här turnén så är det Lick It Up som är första extra numret. Nej, förlåt, Oh Susanna först. Man ska spexa lite. Spexa är ju alltid roligt, speciellt när det är improviserat. Och när man har kört Oh Susanna 500 gånger, då är den ju väldigt improviserad. Speciellt eftersom den är rolig. Oj, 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 vad rolig den är. Men Paul snackar i micken och de ska dra igång en låt. Och Eric räknar in och drar igång. För alltså, man hör på Paul att han vill dra igång Rock'n'Roll All Night. Och jag har länge tänkt att, ja, men Lick It Up, var är du? Men så är det då lite klipp igen. Man hör att tejpen har sparat band eller batteri. Men man hör snacket att Paul vill nu ha igång Rock'n'Roll All Night. Men Eric räknar in och sen blir det Lick It Up-takten. Vilket ju är jäkligt konstigt. För det är i alla fall inte så snabbt som Rock'n'Roll All Night. Och sen bryter han det. Det var ju fel. Och sen räknar han in igen. Och då drar han igång Rock'n'Roll All Night. Så någonstans har det blivit bestämt, verkar det ju som. Att vi skippar Lick It Up denna kvällen. Vi ska härifrån bara. Det får räcka nu, typ. Eftersom Eric är rätt med på att den ska vara med. Så kan detta ju ha varit bestämt efter Black Diamond att, gud vad tradig du är, Mark. Nej, vi vill spela med Bruce igen imorgon eller i övermorgon eller vad det blir. Så nu får du ta och försvinna med dig. Det här har jag inga belägg för, det är mina egna spekulationer. Men någonting händer ju bevisligen. Och det är det här som bygger stämningen på hela konserten. Att vad är det som händer på scenen? Finns det någon samspelthet? Finns det någon... För det är en grej till. Inte ett ord om Mark på hela spelningen. Inte så konstigt egentligen, för på de andra 90-12 spelningarna innan har de ju inte nämnt Bruce med ett enda ord, vilket ju skulle varit befogat eftersom han är en ersättare, att sorry, Mark kunde inte komma så vi sminkade upp hans tekniker. Ja, ni vet hur det brukar låta när bandet är igång. Men nej, inte ett enda ord om Mark på denna spelningen, som då blir hans tredje eller andra hela och sista. För det är det blir. När Rock'n'Roll All Night är slut och tonerna har ringt ut, så kommer Mark aldrig någonsin att spela med Kiss igen. Mycket, mycket konstigt. Men det är väl det är som jag har sagt det innan och säger det igen. Jag tror det är bestämt redan innan. Att Bruce funkar så jäkla bra och Mark funkar inte lika bra.
Vi har två grejer, eller nej, den ena, den skiter vi, för jag ska inte syssla med spekulation, då är jag lika jävla dum i huvudet som Aftonbladet och alla andra skvallerblaskor. Det enda vi har som är lite belagt, som kan ha talat till Marks nackdel, det är att han på något sätt var inblandad i droger. Och det här är ju inte, det här är inte bara spekulation. Det är framförallt inget jag visste då eller läste om då eller någonting. Men en, vad ska man säga? Vi har en förstahandskälla på detta i och med Anders Tegner, som gjorde en intervju med Mark inför tidningen Rocket är det väl. I vilket fall det står väldigt utförligt i Carl Nives bok Den osminkade sanningen, om att Anders skulle bli bjuden på coke av Mark när han skulle göra en intervju med honom efter att han har varit med i Kiss. Huruvida han gjorde detta när han var med i Kiss, det kan jag naturligtvis inte säga. Och jag tänker inte spekulera för mycket i det. Men skulle det vara så att Mark visar sig vara en näspudrare, då är det väl i det närmaste självklart att Paul och Gene drar öronen åt sig. För varför annars göra så att man går ut med att man har en ny gitarrist, men man låter honom inte spela på hela den nya skivan? Man låter honom inte spela live mer än ett par spelningar, och efter den sista spelningen så dröjer det inte mer än en vecka och en dag innan han får kicken för tid och evighet. Det är några väldigt konstiga dagar detta i november 1984. Helt unika i bandets historia och faktiskt i de flesta bands historia. Jag vet, vi har Black Sabbath 1986 med Glenn Hughes på sång, som var ju en näspudrare av rang på den tiden. Och han klarar ju bara av några låtar, några spelningar, han klarar inte ens av några låtar egentligen. Men han var med på några spelningar innan de tog in en sångare som sjöng skärten av alla andra, Ray Gillen. Och sen har vi, naturligtvis har vi ju musiker som har kommit och gått i alla möjliga band fram och tillbaka. Men speciellt Black Sabbath är ju väldigt, de har ju bytt så det står härliga till. Men just det här att ta upp den tilltänkta ordinarie-gitarristen på 5 låtar mitt på en spelning och sen sparka av honom igen och sen låta honom spela 2 gig till. Jag sitter och funderar på om jag känner till någonting liknande detta med något annat band. Jag gör nog faktiskt inte det. Det är väldigt... det är unikt. Det är unikt. Det får man säga. Det är unikt. Det är väldigt unikt. Mark St. John, ja. Det finns ju nästan inga videoupptagningar med honom överhuvudtaget. Om man då är intresserad av honom. Jag fick faktiskt i morse en länk skickad till mig på ett YouTube-klipp med hans band Frontpage från 1981. Jag har aldrig sett det för. Och sen så finns det ju hans band White Tiger som släppte en skiva 86 eller 87 som jag aldrig har ägt eller aldrig hört än, som jag ska vara ärlig. De gjorde lite livespelningar också. Det finns några tapes från 87 i Kalifornien. Och sen finns det en video också från Reseda i Kalifornien 86 eller 87. Jag har aldrig brytt mig, för att jag tyckte aldrig om honom. Jag tyckte aldrig han passade i bandet egentligen. Och jag har inte ändrat åsikt eller ståndpunkt. Och man kan inte samla på allt och så vidare. Men visst, skulle någon här sitta med Reseda-DVD-en. Så absolut, en kopia på den kunde man ju byta mot en påse kanelgifflar eller någonting. Bara för att få se Mark röra sig. För det är ju bara stillbilder vi har, nästan. Det finns några klipp på YouTube från den spelningen, men jag har inte brytt mig, utan ska jag se hela eller ingenting. Det, så mycket bryr jag mig inte att jag vill se något halvtaskigt. Däremot Jezebel-klippet från 81, från 81 är ju värt att kolla in, för det är ju ändå pre-Kiss, som man säger. Om någon skulle ha hela den spelningen på DVD också, så ja, absolut. Hör av er, så skickar jag en räkning. Det blir ju långt om Mark också. Ja, det är ständigt detta pratande som man håller på med. Det här blir den näst sista podden för i år. Det var någon som trodde det var den näst sista podden någonsin. Jag ber om ursäkt att jag skrämdes. Det var inte så jag tänkte, utan det var bara... Det är mycket nu som ska hinnas med. Jag ska försöka hinna göra en julspecial också. Jag vet inte alls vad den kommer att handla om. Det märker vi. Men det är kul med jul. Eller så blir det en nyårsspecial.
Men denna får ni suga på länge, för denna får täcka hela november och halva december skulle jag gissa på. För nu ska Bergdahl ut och resa och jobba och ha sig, så att... Glöm inte att kika in på den andra podden om ni har tråkigt i alexsoffa.podomatic.com. I soffan så har vi ju pratat om skräckfilmer och mord och inga visor, och jag har gjort två korta Halloween-specialer nu eftersom det är Halloween snart. Eller idag, eller när ni nu lyssnar på denna podden. Så kolla gärna in soffan, det kommer fler där. Jag ska göra några kortisar till där också såklart och så vidare. Så... Och så ta hand om varandra i trafiken och krama varandra, och så glöm inte den gamla hederliga visdomsorden. Rimfrost, rattmuff på, tjällossning, rattmuff av.